Ja, vi är med. Här var ju... Det här också. Ja, så ser det ut. Så ser det ut. Vi sätter igång på en gång. Ja. Vad vill du börja med? Kanske lite pressad kanske. Jag började träna för... kan det vara, 3 år sedan kanske? Nu, 3-4 år sedan. Tränar väl en 6-7 pass veckan. Sånt där. Och varierar lite då såklart. Kör lite kondition. Men mest styrketräning. Och träna tungt. Kom igen nu. Så inga problem. Bra. För mig tar träningen mycket tid. Och då är det ju jätteroligt att Petra och jag verkar träna på samma sätt. För då kan vi ju träna tillsammans och så kan vi umgås under den tiden istället för att vara ifrån varandra. Det var ju lätt. Alltså det var jättelätt att vända, det trodde inte jag. Oh shit, jag trodde inte det. Lite också. Jag har funderat mycket på hur viktigt jag tycker det är att min flickvän tycker om träning och delar mitt intresse för träning. Ja, bra. Jag tycker inte att det är något som är nödvändigt. Däremot så tycker jag att det är jätteroligt om det blir så. Kom igen nu. Okej. Okay. Jag fixar det. Därför så är jag väldigt tacksam och glad att jag hittat en tjej som också delar det intresset. Jajamän, bra. Lätt. Det var faktiskt jätteskönt att Sebastian vid sidan när jag tränade idag. Han kommer med tips och... Ja, så var jag. Jag tror att han kan hjälpa mig och förbättra mig i träningen också. Det ska bli jättespännande att se. Bra, lätt! Bra, skitsnitt. Jag tycker att det är häftigt att han är så stark. Jag vet ju hur mycket jobb och slit det ligger bakom. Och det är klart att jag tycker att han är jättefin. Han är jättefin. Visuellt också såklart. Men det är... Det är nog drivkraften bakom och passionen som imponerar på mig då i sådana fall. Men jag tycker att han är jättefin såklart. Har du fått träna lite här på gymmet så bekantar du då inte vatten innan så. Nej. Det finns så mycket mer du får visa mig sen. Oh ja. Och lite strongman-övningar, det är jättekul också. Jag ska lära dig allt jag kan. Vad härligt. Jag tycker det är perfekt att han har ett gym på gården. Det blir så nära och lättillgängligt att träna också. Jag hoppas att det blir många fler träningspass.